När jag var barn kände jag alltid en längtan bort från min barndoms hem. Mina föräldrar sa ofta: "Du måste stanna här tills du blir vuxen." Men jag ville känna vinden mot ansiktet, höra havets ljud. Jag drömde om platser långt bort. En dag när solen gick upp gick jag tyst ut ur huset. Min mamma såg mig vid dörren och sa: "Snälla, gå inte, det är farligt där ute." Men jag svarade: "Jag måste göra detta, jag vill se världen." Jag promenerade mot hamnen och såg skeppen. Havet var stort och blått. Mina händer darrade när jag gick fram till en gammal sjöman vid ett skepp. "Får jag följa med på resan?" frågade jag. Han tittade på mig länge, skakade på huvudet men sa sedan: "Om du är modig och vill arbeta, kom då ombord." Mitt hjärta slog snabbt när jag klev upp på skeppet. Jag vågade inte titta tillbaka mot staden. De första dagarna till sjöss var fyllda av arbete. Jag lärde mig knyta rep, tvätta däck och lyda kaptens order. Vågorna svängde oss från sida till sida. Alla ombord var äldre män. De berättade historier om stormar, pirater och länder där solen aldrig gick ner. "Vad är du rädd för?" frågade en man mig. "Jag vet inte", svarade jag ärligt. "Allting känns nytt och stort." Men efter några veckor kom stormarna. Himlen blev mörk, vinden skrek. Sjömännen ropade ordrar till varandra: "Hissa segel, ta ner lasten." Jag försökte hjälpa men mina armar var trötta. Vattnet spolade över däcket. Otaliga gånger trodde jag att vi skulle sjunka. När stormarna kom tänkte jag ofta på min familj hemma. En natt vaknade jag av ett högt ljud. Klockan slog på skeppet. Alla skrek. Vi drev snabbt mot okända kuster. Vinden var starkare än någonsin. Regnet piskade oss. Kaptenen ropade: "Alla till position", men inget hjälpte. Vågorna kastade skeppet mot klippor. Jag höll krampaktigt tag i en träbit. Flera sjömän försvann i vattnet men jag fortsatte klamra mig fast. När morgonen kom var det tyst. Jag låg ensam på en bräda. Havet var lugnt men runt mig syntes inga andra båtar, inga män. Jag såg land långt borta. Med all kraft tog jag mig mot stranden. Varje steg kändes tungt. Sanden var het och kroppen skakade av trötthet. Jag låg på stranden länge och försökte andas. Det var ingen där. Ingen människa, inget ljud förutom havets mjuka rörelse. Jag reste mig sakta och såg mig omkring. Ön var täckt av skog och klippor. Inga hus, inga stigar. Jag ropade "Hallå", men bara vinden svarade. Någonstans inom mig växte en känsla av oro men också vilja att överleva. Solen steg långsamt över trädtopparna. Jag vaknade med kroppen öm efter natten på stranden. Min mage kurrade. Sanden satt fast överallt. Jag tog några steg till mot skogen och försökte lyssna. Allt var tyst förutom fåglars rop ovanför. Jag bestämde mig för att utforska ön. Först gick jag längs stranden. Där hittade jag vrakdelar från skeppet. Några plankor, en trasig tunna och ett rep låg bland tången. Jag samlade allt jag kunde bära och drog det mot ett skyddat område mellan två stora klippor. Jag använde plankorna för att bygga ett litet skydd mot vinden. Med repet band jag fast dem så att allt höll ihop. Det var inte mycket, men där kunde jag vila bättre. Jag satte mig ner och såg ut mot havet. Jag hade en dröm om att bli räddad, men jag visste att jag först måste överleva här. Under dagarna utforskade jag ön noggrant. Jag följde små djurstigar. Ofta såg jag kaniner och fåglar. Jag försökte fånga dem, men de var snabba. Istället samlade jag nötter, bär och frukter som jag hittade. Först var jag osäker på allt. Jag luktade och smakade försiktigt på nya växter. Vissa var goda, andra gav mig ont i magen.
Jag lärde mig snabbt att brunnar och källor fanns längre in på ön. Vattnet smakade friskt. Varje dag gick jag dit och fyllde mina händer. Ibland kom jag i närheten av vildsvin, men de sprang undan när jag rörde mig. Jag försökte följa efter dem, men terrängen var svår. Jag blev ofta våt av dagen och morgonen och nätterna var kalla. När jag hittade några gamla fiskelinor i vrakdelarna försökte jag fånga fisk. Jag band fast en gren till ett långt spö och slängde linan i vattnet. Det tog tid och tålamod, men ibland fick jag en liten fisk. Jag grillade den över ett eld jag gjort från torra grenar och stenar. Röken steg mot himlen och ibland hoppades jag att den kunde synas långt bort. Flera gånger försökte jag bygga en större hydda. Varje gång lärde jag mig något nytt. Jag fäste stora blad som tak, la stenar runt om för att skydda mot djur och vind. Varje kväll kontrollerade jag noga efter spår från andra djur. Då och då hörde jag märkliga ljud. Något krafsade mot träden men såg aldrig något farligt. Jag började skriva mina tankar på en bit trä. Varje dag gjorde jag ett litet märke, så räknade jag dagarna. Jag skrev ner vad jag letat efter, vad jag åt, vad jag drömt om på natten. Under eftermiddagarna gick jag från strand till strand och letade alltid efter nya ledtrådar om liv eller något skepp ute på havet. Snart kommer någon, viskade jag för mig själv varje kväll, men varje morgon vaknade jag ensam igen. Jag skapade rutiner för att inte förlora förståndet. På morgonen samlade jag mat, på dagen byggde jag, på kvällen skrev jag dagbok. När regnet kom försökte jag samla vatten i gamla burkar från vraket. Vissa dagar var jag så hungrig att jag ville ge upp, men jag tänkte på allt jag ville se i världen. Då kände jag ny styrka. Vädret förändrades snabbt på ön. Ena dagen var solen het, nästa dag blåste kalla vindar in från havet. Jag såg molnen och lärde mig förstå när regnet skulle komma. Fåglarna gömde sig innan oväder. Jag följde djurens rörelser, lärde mig vilka bär som mognade först och var det fanns mest fisk. En kväll satt jag vid min eld, såg lågorna dansa och skrev med en pinne i sanden. Du är inte ensam, du överlever. Hjärtat slog hårt när natten blev mörk och vinden susade. Jag höll om benen och blundade och lyssnade på stormens rytm utanför mitt lilla skydd. Åren gick långsamt på ön. Solen steg, månen följde och allting kändes tystare för varje dag. Ensamheten kröp in i mitt hjärta. Jag hade rutiner, men ibland ville jag bara höra en annan röst. Varje dag gick jag längs stranden och letade efter tecken på liv. En morgon när jag vandrade utanför skogen såg jag spår i sanden. De var inte mina. De var stora och djupt tryckta. Håret reste sig på mina armar. Jag gömde mig i buskarna och väntade. Efter en stund försvann spåren längre upp i skogen. Jag vågade inte sova i min gamla hydda den natten. Istället klättrade jag upp i ett träd och höll mig vaken. Hjärtat slog hårt när jag hörde röster långt bort. Rösterna var inte som mina. Ord som jag aldrig hört. De talade högt och klagande. Jag såg röken från en eld vid stranden. Nyfiken men livrädd smög jag närmare. Bakom stora stenar såg jag människor. De dansade runt elden och sjöng. Vid deras fötter låg en fånge, bunden vid en gren. Männen hade långa spjut och målade ansikten. Jag förstod att de var farliga. De åt mat som låg grillad över elden. Det luktade annorlunda, på ett främmande sätt. Då insåg jag, dessa människor var kannibaler. Rädslan var som en våg genom kroppen. Nästa dag var lägret tomt. Jag undersökte försiktigt platsen. Marken var svart och det fanns benbitar kvar.
Jag tänkte hela tiden att de skulle komma tillbaka. Jag började bära med en klubba och höll mig gömd i skogen. Varje dag gick jag försiktigt runt ön, höll koll på minsta spår. Jag såg spår i sanden igen och denna gång hörde jag också gråt. Gråten kom från stranden. Jag såg ännu en bunden fånge. Hans ögon var fyllda av skräck. De andra rörde sig längre bort med spjut och skrattade högt. Jag väntade tills de försvann längre bort. Sakta smög jag fram mot mannen. Hans armar och ben var hårt bundna. Jag viskade, var tyst, jag ska hjälpa dig. Han nickade och jag skar av repen med en vass sten. Han försökte resa sig, men benen darrade. Jag hjälpte honom att stå upp och vi smög in bland träden. Jag hörde rop längre bort, men vi hann undan. När vi kom till mitt gömställe såg han sig omkring. Han pratade på sitt språk, ord som jag inte förstod. Jag pekade på mig själv och sa mitt namn, långsamt, jag heter. Han försökte upprepa. Efter några försök gav jag honom namnet Freda eftersom det var fredag när jag räddade honom. Han log för första gången. Jag visade honom min lilla hydda, elden och växterna jag ätit. Varje dag försökte jag lära honom mina ord. Jag pekade på saker, sa ordet och han försökte säga likadant. Vi skrattade åt hans försök. Snart kunde han säga enkla ord. Vatten, mat, eld. Han visade mig också sitt sätt att göra saker. Han var snabb och visade hur man gör starka knutar. Tillsammans byggde vi en bättre hydda och vinden kändes inte längre så kall. Livet på ön förändrades mycket när fredag kom. Vi blev två som kunde prata och samarbeta. Varje morgon satt vi vid elden och pratade om våra liv. Jag berättade om mitt gamla hem i England, om min familj och om min barndom. Freda lyssnade noga och ställde frågor med sina nya ord. Han berättade också om sitt folk, om sin familj och om havet han älskade. Vår vänskap växte varje dag. Vi delade arbete och mat. Tillsammans byggde vi ett starkare skydd mot vinden och regnet. Freda visade mig hur man hittar speciella rötter som går att äta. Jag lärde honom att spara mat och att laga kläder av djurskinn. När natten kom satt vi ibland tysta och tittade på stjärnorna. Det kändes tryggt att inte vara ensam längre. Jag kände hopp igen och sakta glömde jag min ensamhet. Men allt var inte lugnt på ön. En kväll när vi åt middag hörde vi skratt och steg på stranden. Vi såg 3 båtar komma med nya män. De pratade högt och var arga. Vi förstod att de inte kom i fred. Freda och jag gömde oss snabbt. Vi såg genom buskarna hur männen släpade med sig fångar till ön. Det var engelska sjömän, men männen som vaktade dem var upproriska och hotfulla. Jag förstod att det var en myteri där männen tagit kontrollen över sitt eget skepp. Freda och jag smög närmare och såg att fångarna var rädda. En såg ut att vara kaptenen. Jag viskade, vi måste hjälpa dem, Freda. Han nickade och tillsammans gjorde vi en plan. På natten smög vi oss fram till lägret. Vi viskade till fångarna där de låg bundna. Tysta, vi räddar er. Med Fredas hjälp lyckades vi tysta vakterna en efter en. Vi band dem med rep och släppte fångarna fria. Kaptenen tackade oss. Ni räddade oss. Hur länge har ni varit här? Jag svarade. Många år. Kan ni ta oss härifrån? Kaptenen log och sa. Ja, skeppet är mitt. Ni får följa med oss hem. Mitt hjärta slog hårt av glädje och oro. Skulle friheten kännas bra efter så lång tid? Nästa morgon gick vi tillsammans till stranden och steg ombord på skeppet. Freda såg sorgset på ön men log mot mig. Jag tog hans hand och sa, nu börjar ett nytt liv för oss båda. Under resan berättade vi om våra år på ön. Sjömännen lyssnade och kaptenen skakade på huvudet.
Han kallade oss modiga och starka. Till slut såg vi Englands kust. Tårarna kom utan att jag förstod varför. Jag klev i land, nu fri igen. Men något i mig hade förändrats. Tack vare fredag hade jag fått hoppet tillbaka. Jag visste nu att vänskap och mod kan övervinna allt.